Hej. Välkommen. Ja, Billy. Här är Billy. Vår lilla hund. Moské säger många, kanske i Norrköping där jag är ifrån, att det är fotbollsspelaren Kristoffer Olsson. Kristoffer Olsson bor i Silkeborg med sin kärste Sofie. Men, nej, men jag är en rolig och snäll och hygglig person liksom. Jag bryr mig mycket om andra och vill att de andra ska ha det gott, inte kun med mig själv. Det är väl de tre sakerna som jag skulle beskriva mig själv. Jag missade ju världens match igår. Liverpool Dortmund. Jag offrar mig för dig. De säger att det var bästa matchen den här säsongen. Var det Europa League eller? Mm. Du nämnde inte alltså att det var någon fotboll på tv igår. Nej, jag vet. Det var för jag hade kollat tisdag och onsdag. Man måste ju kompromissa lite. Ja. Mm. Vi kollar på Paradise Hotel istället alltså. Du kollar för jag somna. Ja, just det. Ja, men det är ju sämre. Ja, alltså Paradise Hotel Sverige är ju typ, det är ju TV-underhållning på hög nivå. Ja. Det är svensk kul grej, så. Nej, alltså vi har ju kollat på det, men nu kollar vi på danska. Men det är inte lika bra, fysiskt. Kristoffer och Sofie har varit kärster i nästan 2 år. Så vi har varit vänner i många år. Vi kommer från samma by i Sverige. Och så Kristoffer har alltid haft en liten crush. Sofie kom till London för att besöka Kristoffer där han spelade i Arsenal. Så blev vi samman. När var det nu då, Kristoffer? Vilket datum och vilken månad? 3 augusti. September. 3? Första. Vi räknar, alltså egentligen är det ju 3, men vi räknar det från den första. Ja. För det är närmare. Ja. Kristoffer Olsson kom till Arsenals talentakademi som 15-årig. Hvordan var det att spela den kamp? Det var fett, men jag missade min första passning här. Men sen kom jag en gång efter det. Nej, men det var fett. Det var min, alltså, sån, jag hade ju spelat massa träningskamper med första hållet, men inte sån en officiell kamp. Jag hade kort hår här. Alltså. Flott. Nej, jag är mycket finare. Större biceps än nu. För ett halvt år sedan köpte de en hund samman. Snurra. Snurra. Ligg. Duktig. Snurra. High five. Ah, duktig kille. För jag har en hund här som heter Billy som jag brukar mycket tid med. Vi går ut och går i skogen och bara går runt i byn och ja, har det hyggligt samman. Han gör det ändå. Mens Kristoffer bruger tiden på träningsbanen i Ikast har Sofie fått ett jobb i Silkeborg. Men fritiden bruger de ofta samman. Jag och min kasse, vi brukar också gå och ta en kaffe eller alltså, vi tar det lugnt och alltså jag är ingenting speciellt, syns jag. Det kan vara någon gång emellan. Man åker och spelar bowling eller man åker och hänger med de andra i hållet. Petter, Moské och sådana. Så. Men annars så ja, tar det sig roligt. Alltså drömmare för mig är ett ord som man kan drömma helt vilt. Alltså jag syns man kan säga att man kan bli bästa spelare i hela världen. Men lite realistiskt så hoppas jag att spela en stor klubb. Jag hoppas att och spela i för Sverige, för landshållet och vara en del av det. Så det är väl de två stora drömmarna så inom fotbollen. Och så hoppas jag har det gott med min kärste och allting omkring min familj, att de har det gott. Ja, och jag är hellre i Danmark än Sverige, faktiskt. Det är riktigt, det är ja. Men alltså, jag syns på att alla människor är dejligare och alla är liksom mer öppna och jag syns bara att det är fett. Nej, men man är lite mer sån, alltså man är mer utåt och bara man är bara bättre helt enkelt. Vi bara svinar Sverige totalt. Ja, kan det vara? Och jag tar den samma med skink. Ja. Och så en cappuccino. Ja. Och en dansk vatten. Men innan du hade arbete så
Och när jag var fri så gick vi ofta här och käkade brunch och så. Men imorgon är det vanlig träning. Söndag är det vanlig träning och så match måndag. Den unge midtbanespiller menar det är viktigt att både han och kæresten är gott tillpass i Silkeborg. Till starten om när Sofie kom till Danmark så blev det mer fotboll. Jag var skadad på tiden också. Då blir det mycket att ja, fokusen är på fotbollen och sen Sofie har inget att göra hemma. Alltså, så, och då kan det bli att man känner ja, att fotbollen liksom är viktigt och man glömmer bort allt det andra. Så det är viktigt att få göra någonting för dig också. Jag tror det var trans för oss bägge två faktiskt den perioden när jag hade något arbete. Ja. I och för sig, vi köpte ju billigt där i september så då var det arbete. Billigt var Sofies arbete till starten. Kristoffer Olsson nyder att ha fast spilletid på midtbanen i FC Midtjylland och han är öppen för vad framtiden kan bjuda på. Det är svårt att och tänka på framtiden för mig också. Alltså, man måste vara fokus på vart man är just nu och allting så. Sen är det klart att vi båda liksom vill uppleva nya saker och nya kulturer och nya länder. Och jag vill spela kanske i en annan liga och så. Men när man fokuserar på här, nu har vi tillfreds här i Silkeborg och allting så. Ja, så får man se om det är om ett år eller två år eller om det är, ja. Man tar vidare så. Det var min. Tack. Ja, hon spiser alltid omelett. Ja. Ibland kör jag Caesarsallad. Bland sån sandwich. Smörrebröd. Nej. Sådan ska jag inte blivit än. Det kommer aldrig bli. Är det Sofie där har pengar eller vad? She got the money. I got the cash. Så då. Japp. Hej. Jacqueline. Hej, hej.